Idag var Vetlandas storstjärna Lena Philipsson på besök i sin hemstad, där hon som en av fem förärats en stjärna på Vetlandas eget Walk of Fame. Det är kommunen och näringslivet i Vetlanda som vill uppmärksamma personer som gjort orten synlig på ett positivt sätt. Jag känner mig lite stolt och hedrad. Har du känt av någonting det här om att det skulle vara svårt att vara profet i sin hemstad? Nej, faktiskt ingenting alls. Men jag kanske inte känner till vad alla säger om mig här hemma. Men jag har aldrig känt att folk kastar sten på mig när jag kommit hem och besökt Vetlanda. Utan tvärtom, jag har bara hört positiva saker och att folk är stolta över mig. Och det är jag väldigt glad över och tacksam. Vad har du för förhållande till Vetlanda och Vetlandaborna idag? Mitt förhållande till Vetlanda är ju den att jag och min mamma bor här, så jag hälsar på henne. Det är nutiden, annars är ju Vetlanda för mig, det är ju hela min uppväxt som ju alltid såklart finns kvar i mig. Vad har du gjort för att förtjäna en stjärna här? Jag har satt, säga som man brukar säga, har satt Vetlanda på kartan i och med att jag kommer härifrån. Väldigt många vet att jag kommer härifrån. Vetlanda nämns i tid och otid, och det är ju bra. Jag ska gå ut och titta på stjärnan nu och få känna på den med mina egna händer. Ja, det var allt.